Jo. Fem, fyra, tre, två, ett. Kör H2 plus i väg med nyper till V2, 50. H6, 50. V4 plus till H4, upp, nyper något över krön. Krön 50, H2 minus, smalt. H2 minus smalt här. 80. V5 minus, H6, krön omgående, öppen, vänster 1 i väg själv. Vänster 1 här. Ger 70. H2 öppnar och knyper. Omgående H0 vänster i vägskäl. H0 vänster. V4 300. V4 plus 200. Lite krön. H3 plus 100. H5 80. H4 minus halvlång 100. Olé, olé, olé. H5 100 och V2 smal. V2 smal här. 120. V4 plus på asfalt 50. H4, ny för 2 plus i vägskäl grus. 120. H5 minus 180. Öppen höger 1. I vägskäl 120. H5 minus 60. Nej, förlåt. H5 minus av vänster, står V2 plus på asfalt, H plus på asfalt, H5 minus 60, H4 över krön, V3 halv lång, V3 halv lång här, 120, V4 60, H4 minus över krön, 100, V5 halv lång över krön, 100, H3. Nyper 2 smal. Nyper 2 smalt här. 150. Nyper 2 smal. 150. H4 ner över krön. 50. V2 plus smal. 60. V3 minus här till. H4. Öppnar och nyper 2. Nyper 2 på slutet här. 60. V5, krön i, varning. H2 minus i vikytor. H2 minus. Se upp, se upp. Yes. V4. 150. H5, ny på något. Kings, 150. V5 minus över krön. H5 minus. Räcker ytter ner till V4. V4, ny på 2 minus i vägskäl. H6 upp 80, V6 upp till H5 över lyft 20, V1 i vägskäl trångt, kommer asfalten 20 kvar, V1 i vägskäl. Olé, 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 grus 150, H4 minus 100. Krön 100, V4 60, V4 60 här, så kommer höger 1 i vägskäl. Rättan upp, 80. V5 över krön, 60. H5, 100. H2 plus där borta, H2 plus. V4 plus, 180. Och höger 1 i vägskäl, trångt. Till V4. H4 minus 80. V5 minus 60. Och H5 minus till asfalt. Varning, krön ner 40. Passa upp här nu. Höppen höger 1. Krön ner 60. V5
V5 till H5 till V4 plus H5. Är bra. Ja, vi har gjort vad vi kunde. Däcken är helt.